Mina damer och herrar, det är en stor ära för mig att få stå bredvid en stor, stark man från Göteborg som på många sätt har satt Sverige på bodybuilding-kartan ordentligt. Mina damer och herrar, jag ber att få presentera Martin Källström. Välkommen hit, Martin. Tackar. Jag vill först och främst bara gratulera till att du lyckades med någonting helt otroligt under förra året. Eller i år. Du kvalade in till Mr. Olympia nästa år. Ja, det är rätt. Jag var i Rumänien för några veckor sedan. Det kändes väldigt skönt efter att ha varit neddömd i ett antal tävlingar. Så det kändes väldigt... Glädjen var inte på topp, men det var en stor lättnad, absolut. För er som inte förstår det så kan jag säga att Martin är alltså den första svensk som någonsin har kvalificerat till Mr. Olympia. Det är ingen som ens har varit i närheten att kvala. Vi har haft svenskar som har tävlat förut, men det har mest handlat om inbjudningar och så vidare. Men på Olympia för herrar så är det ingen som har kvalat tidigare från Sverige. Det är en helt fantastisk prestation. Och Mr. Olympia, vi pratar alltså om 18-20 bästa killarna i världen. Du ser att du tränar mycket och jag vet att du tränar väldigt mycket och väldigt ofta. Har du några vilodagar? Sällan. När jag är riktigt trött eller frugan gnäller på mig, då försöker jag ta en vilodag. Sen det man kan göra när man håller på att träna mycket är att variera träningen från högrepp till lågrepp. Det är som just nu i en period där jag går till gymmet, full fokusering och det är max 35-40 minuter. Och det är faktiskt under den tiden, de gånger jag gjort det är då som jag har fått bäst resultat. Så att stå på gymmet och halva en och en halv timme, det är inte att rekommendera. Träna heller oftare och korta pass, det ger bra resultat. Nu är du kvalad och klar för Mr. Olympia och det är nästan ett år kvar. Vad kommer du att pyssla med rent träningsmässigt och vad kommer du jobba med för att förbättra fram tills dess? Framförallt är det mycket posering, självförtroende på scenen. Allt ska ju förbättras givetvis, men något som är väldigt viktigt för mig är att synas utåt. Många resor till USA. Gästposeringar och framförallt. Gästposeringar. Jag var i USA för 2 veckor sedan och det var kul för de hade ett proff som var uppe på scen, eller 2 stycken. Och det har varit ganska lagom applåd, men när jag kom upp på scen så var det helt tokigt, så det var skitkul. Ja, man gillar stora killar i USA och du är uppenbarligen ganska stor. Ja. Hur mycket väger du idag? 144 kilo. 144 kilo. Jag kan vidimera det att det finns inte en gnutta fett på den här karn. Skinnet är precis så här papperstunt. Sveriges bästa kroppsbyggare, vänner. En stor applåd för Martin Källström. Stort lycka till på Mr. Olympia. Tack så mycket. Grymt. Tack.